Om det är fights så vill de. De måste lägga in något typ. Om vi är riktigt äckliga så... Om vi är riktigt äckliga står vi här uppe och inte. Och chillar. Ja. Och sen third part of Boltman av. Nej, fuck det där. How insanely geared are you guys? Akta bakom dig, bakom dig! Oh. Ja, jag är Phantomize. Mm. Vänta, chilla, spela safe, vi klart. Spela långsamt. Nej, jag är död. Damn, han skadade halva AP på mig. Nej, ja, typ. Han one-shotar mig typ alltså. Jag hade 75% HP. Nej men jag måste bara få lägga mitt skit. Oj, vänta Jonte, shit. Ja, gå ut. Du är ju hur geared som helst, mannen. Är inte du så här geared? Inte så där. Jag hade typ 300. Nej, jag tror bara vi... Jag... Alltså, vi ska inte rusha in så där snabbt alltså. Dock, det var...